Hej och välkommen till Södra Nyckel. Idag så tänkte vi göra lite hetta, för ni har ju velade på våra omröstning. Ja, så att vi har köpt en Billys pizza. Vi behöver inte ta en helt normal. I denna burk har vi nugget chili, 7-pot, ghost pepper och Carolina Reaper. Som vi då kommer sprinkla på dessa egenhändigt mittade Nikoskapet igen. Nikoskapet pizza. Mästerkocken Niko. Ja. Han har ju skapat ett billigt stampizza. Om du vill se Niko göra en egen hemmagjord pizza så har uppgiftet. Vill du eller jag börja? Du börjar, hellre på mig. Det är samma som vi doppade mango i. Oj jävlar. Mango i. Oj jävlar. Hur mycket ska du ha på mig? Tack Niko. Jag smetar ut det. Ja, du smetar ut det där så. Nu har jag smetat ut den där. Sådär. Ja, men jag måste finna så vidare pizza. Ja, vi har ingenting att dricka, men vi har inte kommit överens heller om det ska vara på tid eller om det ska bara ätas. Ja, jag ska grejen med tack på hur den här smakar. Så... Jag kan se att det är pulverlevererad pizza. Och det här kommer vara... Och det är bara en dag i nu idag, svettas sedan. Det rinner bara på mig. Det här kommer bli hot. Men vi hugger väl in. Vi hugger in. Jag fick mycket i munnen. Alltså jag kommer fejla så här, men ja. Ni är ganska taskiga med oss om vi ska äta starkt, eller hur Niko? Ja, ni börjar komma. Ja, vi kommer. Ja, det också nu. Jag har garderat mig med mjuk glass idag. Och vad är bränner på läppen då? Titta nu för fan! Niko! Det bara rinner. Om ni visste hur starkt det här är. Jo, det är ingen lek alltså. Jag måste ju pröva så. Hör av dig till sedd. Hör du? På Facebook. Ah.
bilden som farsan fick upp. Det är bra. Det är blött det är då. Åh, fy fan. Nej, det var inte. Det här var någon valg alltså. Det är bara det värsta värt det tror jag. Jo. Jag tror inte jag kommer klara det här. Jag tror inte jag kommer klara det här. Alla tuggar. Åh, fy fan. Och det gör så ont. Det bränner. Inte nödarna. Åh, fy fan. Kämpa lite. Tycker du inte jag har gjort det? Kolla mig in. Nico! Jag pratar med mig, pratar med mig själv. Jag kommer inte klara en hel pizza. Nej, spy inte! Åh, det är sån här! Bara hämta isglass. Varför gör vi det här sen? För att folket vill. Och att du vill det. Smärta, man glömmer bort det varenda gång. Jag är nästan inte halvas över. Än nu. Jag kommer inte klara mer, alltså det går inte. Vad säger du, en fail? Ja. Men det här är det absoluta värsta vi har ätit. Och så jävla yrsa. För att du hyperventilerar. Vi gör så här, den här, så jag kan zooma in uppåt. Den där. Vad ska du zooma in? Så, nu ska du ta bort handen. Ser ni, det här är faktiskt... Det rinner ordentligt, eller hur? Alltså mitt linne sitter fast med kroppen, det är genom vått. Okej, vi failar. Normalt brukar någon av oss ta, klara av det, men... Jag åt lite mer än dig. Jag tror fan du åt lite mer än mig. Men... Tumma upp klippet om ni vill se Nico skapa egen pizza. Med pizzadeg.
Ska jag göra det? Ja. Jag orkar inte prata ännu. Och 10 tummar upp, mitt på skapan. Mästerkocken Nico. Vad säger du det nästa? Din fras är... Vad säger du? Din fras är... Va? Jag väntar på din fras, det sista. Lämna tummen upp, så ses vi nästa.